Okej. Då flyttar jag så här kakelack dyrvarus ifrån en box till en större box. Och lite större plats. Och så blir det lite mer översiktligt för någon äggakartong. Istället för alldeles så här dorullarna. Ups. Så tänkte med det här vore löj och så tälla det då, i alla fall sån grovt. Finna ut sån cirka hur mycket man har. För begynte med 40 individer. Jag misstänker att det har blivit lite fler. En hörra då. Åh, satan! Oj, så pass. Hur många är det uppe här? Det är ju... Och det här. Och det då? Oj. I helsike. Titt i kappa. Det har ökat lite på dessa månader, alltså. Eller lite. Jag tror inte man tränger köpa fordomar, för att säga det så. Så här du, här var det en del vuxna hamnar över. Det är fint. Och ny morta, massa ny morta. 143. Bönor ser jag sen. 144. Var det på den här pappeten? 144 kakelackar. Var det på den? Jävla gott det säger du, Björne. Mm. Jag tror inte man gidder tälla det en gång till. Nej. Du får bara säga att man har massor kakelackar. Filma arken då. Det här är ditt. Ska vi se vad det står. Ja. Kan du se då? Nu kan du se. 1179. Unge bara. Unge. Oj, salen. 42 fullvoksne hoa, 22 fullvoksne hender. Så hvis du blar om, så kjører du totalen. 42 fullvoksne hoa, 22 fullvoksne hender. 1179 ungdyr. Totalt 1242 kakelakker. Vi begynte med 40, det er jo det er ganske vilt, altså. Og vi fant ett dødt individ. De er hardføre. Jeg tror ikke vi trenger kjøpe fordyr mer. Oi, det er helt tett. Helt tett, ja. Skjer ikke en dritt. Nei.